Jag uppdaterar scoreboarden med en himla massa fartyg. Det var det som tillkom förra gången. Vi sänkte typ hela deras flotta. Hur många kom fram? Ja, inget. Det stackaren som var kvar, det försökte väl vända innan det blev uppätet av ubåten. Ja. Kriget generellt sett. Fienden är inringad vid Uleåborg. Eller ja, de som var på väg till Uleåborg i alla fall inringade här i mitten av Finland. Fienden gör allt för att undersätta sina instängda kamrater, men vi håller tillbaka dem med hårda strider både i luften och på marken. De försöker givetvis luftlandsätta och vi skjuter ner luftlandsättningsflygplanen så att säga. I Ingermanland så är ställningen i stort sett samma som tidigare. Det är små justeringar i frontlinjerna bara. Men det hela håller på att väga över till våran fördel då NATOs inblandning nu gör att vi får lite större resurser. Upprensningsaktionerna i Slite är avslutade. Svensk trupp håller Bornholm. Tyvärr får vi väl lämna tillbaks ön till Danmark vid något tillfälle, men än så länge så är det vi som har den. Och vi har fått förstärkningar från bland annat Tyskland och USA i tillägg då till de förstärkningarna från Norge och Danmark vi har fått. I vårt operationsområde så fortsätter fienden att framrycka. Våra trupper har retirerat rätt rejält för att kunna sätta upp ordentliga eldställningar och kraftsamla. Fiendens dolkstöt i ryggen i form av landstigningen, den slogs tillbaka och Kobeletti är åter under våra kontroll. Flygfältet är dock tillfälligt nedstängt på grund av all förstörelse där. Så här ser den strategiska situationen ut i vårt område. Vi har flyttat tillbaka våra förband hit till den här linjen. Fienden håller på att rycka fram här i de här bergspassen som finns. Och här är ju ett perfekt ställe för eldöverfall, vilket också är det vi ska syssla med, men från luften då. Kanaliserande terräng, det finns mineringar, vi har överfallspatruller utsatta och vi har attackföretag då mot de här framryckande kolonnerna. Så att här finns det chans att slå till hårt. 25:e Mekbrigaden här, Nylandsbrigaden som har legat i frontlinjen, är på väg bort från frontlinjen för att återhämta sig. Istället så är den danska pansarinfanteribataljonen på väg framåt. Och med en förstärkning från den 174:e tyska pansarbataljonen som har landstigit i Batumi och är på väg upp. Dagens uppdrag då. Eftersom svenska förband retirerar mot Sestafoni, fina framrycker från öster. Och vi behöver bromsa upp dessa och glesa upp dem för att vårt försvar ska liksom kunna klara av dem när de väl kommer fram. Och hela eftermiddagen har A10 från US Air Force anfallit förtrupperna. Och nu är det vår tur att ta över. Och det är ju kort sagt att anfalla de framryckande förbanden och slå ut så många pansarfordon som möjligt. Och till vår hjälp så har vi fått låna en ny robottyp som heter Maverick. Och vi har tilldelats en begränsad mängd, ungefär 60 robotar kanske. Och vi jobbar på tills vi har slut på robotar, dagsljus eller mål. Jag tror inte att vi kommer få slut på mål dock. Klockan är 17:30 och det är klart till halvklart och det är en svag vind. Det är så bra väder. Under hela dagen har vi varit under stor press från fientligt jakt- och attackflyg. För att de vill ju naturligtvis skydda sin framryckning och bearbeta oss så att vi inte kan bygga upp ett bra försvar. Men vi har ju allierat flyg som har hjälpt oss bland annat från US Air Force och Luftwaffe. Och även attackflyg. Och det är ju ungefär det vi kan förvänta oss finns i luften från egen sida när vi flyger nu. Phantoms och A10 samt ett och annat transportflygplan. Rules of engagement när det gäller flygmål är ju att vi får naturligtvis skjuta ner fientligt flyg om vi råkar snubbla på dem. Men uppdraget kommer ju först, så vi dumpar inte våra dyrbara gratis Mavericks i onödan. Och för att jaga rätt på någon sketen liten attackkärra eller någonting sånt där. Utan kan vi skjuta ner dem på väg hem till exempel efter att ha slut på robotar eller för att vi har ett bra läge, då gör vi det. Men vi prioriterar målet. Blir vi angripna så är det naturligtvis tillåtet att dumpa robotarna för att kunna försvara oss. Det är viktigare med ett helt flygplan som kan ladda nya robotar än att robotarna sitter kvar på ett flygplan som faller okontrollerat från luften. Eget luftvärn har vi närmast då vid Kobeletti. Och vi har även robot 70-batteri vid Sestafoni. Fientligt luftvärn. Det finns lättare luftvärnsrobot och radarstöd luftvärnsakan, alltså Chilka, i marschformeringarna. Så att ta i akt. Plus att det finns naturligtvis finkalibrig eld från stridsfordon och infanteri och sånt. Så att ingen lågflygning i onödan. Och så här ser våran resplan ut i stort. Vi startar vid Sukumi. Flyger till Kutaisi 2 där vi ombeväpnar till Maverick-robot. Och sen så har vi målet här. Men det är ju egentligen bara en punkt i naturen. För som ni kommer se på den här bilden här, så ser ni att målet är bara mitt ute ingenstans. Men de här det är ju fordonskolonner, så de är ju rörliga. Ni kan förmodligen hitta dem med hjälp av eld från brinnande fordon som A10-erna har bekämpat. Men så en bataljon tar den norra vägen här mot Sestafoni och en bataljon verkar ta den södra vägen här. Ni har ju stan Kashori här att utgå ifrån också, så att säga. Har ni kommit hit bort så har ni nästan kommit lite långt. Det finns ju några eftersläpare enligt uppgift här borta då, som man kan bekämpa också. Det är väl snart större än en riktig flottilj. Snacka om fin elefant! Väldigt fin elephant walk vi har här alltså. Vi borde utrusta våra flygbaser med ett dödtält. Någonting var klickade på samma håll. Just det, mot mig i mitten så kan vi servera då vidningen om vi vill. Vänster. Jag har då inga bindningar som är liksom bundna till specifika plan, utan det är radio 1 och radio 2. Jag tar längst höger. Åker av banan. Chilka 2 är på väg till målområdet. Inbild 1-1 och inbild 1-2. Du har uppfattat, MPL 2-2 hänger på igen. Så vi ser. Happet, man 7-1 millimeter höjd. Om det där var en landning så var den väldigt dåligt utförd, Airfix. En fullt rätt av morgon. Jag hade bara glömt en liten detalj där, Shooter. Som att sätta ställen i backen. Ja, de bör vara ute först innan man sätter dem i backen. Eller kanal 3. Visuellt, 4 contrails snart nästan rakt över oss. Kan någon köra visual lining på dem? Jag är på väg, jag är halvvägs dit för en månad. Det är Phantom. Kvitteras. Det är mycket, så mycket Phantom. Kontraisen som kommer antagligen flyga över målområdet är FOI-Phantom. Uppfattat. Rapport från målområdet, det finns fortfarande obekämpade fordon som står still på vägen nära byn, mitt i målområdet. samlade. Mark, sjö och luftläget har med fusing att göra när det gäller robot 05. Så att robot 05 i markläget är väl direkt brisad. Okej, så den konfliktar inte med kapslarna. Ja, det vet jag faktiskt inte. Kör du på marken? Okej, det finns nog 10 kvar på södra sidan. Eller den där igen. I alla fall vi skulle ta sig hem. Säkert går på toan, sekund. En fick 3, final. Kutaisi 2. Se upp för eventuella flaskor som kastas från Circuits plan inom den närmaste minuten. Och rapporterade när jag är färdiga. Så! Nära. 3, 2, 1. Zon 2. Zon 2 till Mac 070 igen. Vi går också till 1000 meter kyl med 5 rör och sluken. Svänga höger. Zon 1 och ja, fortsätter. Kör du visuellt på bränder klockan 11? Det är också. Jag fortsätter på nuvarande kurs och ser vad jag kan åstadkomma. Kör du går in för anfall? Raketen iväg! Kändverkan är målet. Shooter drar sig ut och sticker tillbaka till basen. Ska vara ärlig, och det var du träffar staden, så det är lite dålig. Ryssarnas fel. Är det någon annan som är på väg in mot Kutaisi 2 just nu. På backen. Hade vi några fler plan på väg in eller?